Idag har vi genomfört TESOs utbildningskonferens som vi har valt att kalla Kunskap i en värld som förändras. Det har varit en lång och härlig dag fullt utav inspiration och olika diskussioner i viktiga högskolepolitiska frågor. Lite trött är man så här efter en hel dag, men framförallt glad över att det har varit så mycket människor här. Det har varit allt ifrån politiska beslutsfattare, opinionsbildare, studenter, forskare, näringslivsföreträdare och såklart också en hel del fackligt aktiva. En av höjdpunkterna var ju Helene Hellmark Knutsson, minister för högskola och forskning, som pratade också om flera av de hjärtefrågor som vi har i TESO. Bland annat om vikten av att bygga ut den högre utbildningen, både i form av fler utbildningsplatser men faktiskt också utveckla kvaliteten, vilket är viktigt, det går hand i hand. Men också ambitionen om att bryta den sociala snedrekryteringen till den högre utbildningen. Och för mig är det en väldigt viktig fråga. Det är inte föräldrarnas utbildningsnivå som ska avgöra vilka livsval man gör senare i livet. Alla de seminarier som vi har genomfört här idag, alla de tal som har varit, de kan du gå in och titta på tso.se på. Och du kanske känner någon som är intresserad av utbildningsfrågor, dela då gärna vidare via hemsidan.